Det här är Kalle och Walter och vi spelar GTA. Häng på, Kalle! Oh yeah! Oh yeah, nej! Okej, okay, hoppa bara på nu. Ja. Men... du kan inte köra från mig! Okej. Okay. Förlåt, förlåt. Så, såja, det var fan på tiden. Nu stegar vi. Åh, du är så jävla tung! Åh, oh, gud! Där blev den riktigt... Åh, oh, just det, polis. Åh, oh, nej, de kan skjuta mig, de kan skjuta mig. Smak mina på grejer. Åh, oh, jag stod där. Ja, du klarar dig, så är det inga problem. Men nu tycker jag ju hitta någonstans vi kan överleva på. Jag ska vänta det här vapnet här bort någonstans. Där är det. Och det är en... M4 eller något sånt skit. Men... Åh, oh, jag kommer hit. Hejsan. Hej, Walter. Jag tycker hoppa på dig nu. Åh, oh, kör, kör, kör! Oh my god! Åh, oh, han sköt ihjäl dig. Åh, han sköt ihjäl oss. Eller nej, dig. Jag tänkte för att först sprang han bara efter oss. Vad tänkte han göra? Tackla oss? Han tänkte dra av oss från motorcykeln. Det är som de gör. Ja. Jag kör! Hoppa på fort! Vadå, de är inte ute efter mig? Alltså trillar jag ner så långsamt på motorcykeln. Så sitter jag bak på motorcykeln. Hej Max. Max är så här bakom den. Okej, nu kanske vi ska försöka röra på oss någonstans. Vi har bara... Åh, oh, jag hittade en motorcykel till dig. Åh, oh, sweet. Kom och hämta mig så... Nej, jag kommer till dig för den kanske dispanar. Var är det någonstans? Ah, jag ser var det är någonstans. Jag kommer. Jag kommer... Kolla bananen. Åh, oh, jag hittade den själv. Så det är inga problem. Okej. Okay. Men är den röd? Den är blå, vit, grå. Okay. Jag vill ha en röd, jag vill ha en röd. Jag vill ha en röd. Oh! Ja, ah, det här var inga problem då. Var den röda? Den står där på parkeringen då. Men poliser som försöker köra på mig bara för jag sköt dem. Ja, what's the big idea? Jag tror vi ska undvika att skjuta poliser nu lite och faktiskt försöka be something in this city. Ja, vi är. Jag kommer till dig. Ja, ah, där är du. Oh, lite så nära tackling på varandra. Ja. Ska vi röra på oss och döda lite katter? Ja, katter. Vi blir av med poliserna först. Ja, du blir av med. Jag kommer. Du, jag kan den här staden utan och innan till. Jag trillar av. Gjorde du? Ja. Jag tyckte jag gör en volt och sen trillar av. Och ja, det var pinsamt för att jag trillar av. Ja, oh, verkligen. Wow, ah, ja. Jag försökte också. Ja, det där var ju också pinsamt. Ja, det kan jag inte säga att det var pinsamt. Det... Ja, jag började alltid skjuta istället för att åka. Okej, okay, nu kör vi. Men poliser som skjuter på mig. Kör över honom. Oh, those cops. Osh, biljävlar. Wow. Kan... Ska vi åka hitåt? Okej. Okay. Åh, oh, nej, nu är de ute efter mig också. Vi åker här. Åh, oh, nej, polisen är iväg för mig. Åh, oh, yes, jag klarade ändå. Jag kommer bli dödad. Inte för att jag kan stoppa den. Jag tror jag fick dem. Jag skjuter den i röven, för säkert skull. Jag fick honom. Ja, du ska se vilket snyggt hopp det blev för mig där. Polisen kör typ på mig så han tacklar mig till andra sidan. Jag var beredd på att göra bakåtvolt, men så slog jag i framhjulet och gjorde en framåtvolt istället så att jag landade på huvudet. Grinding! Wow, jag kommer över. Klar dig. Okej, okay, det var en polisbil. Det är polisbilar i den här staden. Ska vi åka hitåt? Du åker på den sidan så åker jag på den här sidan. Okej, okay, ska vi... Jag kommer över till dig, jag kommer över till dig. Just nu åker vi bara runt i cirklar typ. Jag vet inte riktigt var vi ska. Åh, han körde på mig! Oh, jag nej! Du körde över mig samtidigt. Ja, jag drog, jag bara, visst. Och, jag vill ha motorcykel, men utan polis efter mig. Okej, okay, då gör jag så att vi undviker. Jag tror att vi, om inte den har despawnat så ligger en motorcykel där framme. Min motorcykel ska också... Oh, där borta finns det en motorcykel. Vad finns det? Det står inte mig i alla fall. Mm-hmm. Ska se om den här ligger kvar här på marken. Och det gör den. Sweet. Jag ska bara hämta den här armorn. Så jag kan klara mig kanske lite längre. Fast armorn verkar inte ha hjälpt mig speciellt mycket tycker jag. För att jag dör ändå hela tiden. Jag kör över hela tiden. Precis.
Jag vet inte hur jag körde över dig där. Det gjorde du. Jag, inte på min skärm. På min skärm, ja. På min skärm så körde jag över polisen. Alltså hela polisbilen. Mm. Jag låg på taket på polisbilen. Jaha. Japp. De körde på mig. Åh, just det där hoppet. Nu vill jag köra det på riktigt. Så om vi laddar upp riktigt. Okej, du försvann. Nej, jag failar. Gör en volt. Nu vill jag se dig klara. Ja, du ska få se. Jag vet inte riktigt var jag ska kolla någonstans. Men jag kollar. Man saknar lite att det, jag kan inte bli så där slow motion. Eftersom det är online. Ja, det har varit häftigt som att han blev lite slow motion. Så man hade kunnat få lite tänketid. Vi körde på. Nu ska jag se så att jag inte kraschar. Kom igen, Walter. Kom igen. Åh, pitaket! Du körde i träd. Jag vet inte riktigt vad som hände där, men... Du körde i träd. Jag gjorde en volt i alla fall. Japp, i träd. Jag tycker vi kör... Kom ihåg det här racet vi skulle göra oss när jag petar på ett bakhjul. Och så failade jag oss. Och sen skrattar vi och sen... Ja. Vad var det jag gjorde? Jag åkte av en bro eller någonting. Ja, något sånt. Vad fan, din är snabbare. Oh. Det är för att jag... på keyboard så får man klicka på shift. Du vet, om man ska göra en framåtvolt. Så åker de snabbare. Aha. Jag fastnade. Var tog du vägen? Aldrig jag. Det här blir bra. Don't kill me till Chris will be back. Okej. How about no? Det är ett vapen där. Jag vill ha det. Mm, jag försökte svänga, men det gick inte med. Kom igen, Kalle. Jag kommer. Vad ska du någonstans? Jag vet inte. Följ efter dig, men det går inte så bra för eftersom du följ efter mig. Och kör vi hitåt. Och så gör vi bakåtvolt. Du ser där framme, längst där framme vid det där. Ja, triumfvågen, eller vad man ska kalla det. Ja, vi gör en volt där. Oh ja. Bakåt eller framåt? Bakåt. Oh yes, jag klarade det. Oh, jag klarade det inte. Oh ja, jag... Att, när jag ramlade så tog jag upp ett vapen. jag failade när jag skulle landa. Alltså jag först, jag tror jag trillade. Alltså jag gjorde först en volt och sen hamnade jag rätt. Och sen åkte jag så snabbt så att jag flöt åt helvete. Nej, min motorcykel ploppar bort. Nej. Jo. Jag hoppar på mig då, så lättar vi upp en någonting. Jag ska se om den typ bara ploppade till något annat ställe. Nej, den ploppade bort. Vad är det? Och jag fick den här. Nej, försök inte. Vänta på mig! Okej, hoppa på, Walter. Vad håller du på med? Sluta! Jag ska inte. Du vet hur jag känner mig ett tag. Okej. Skjut ut fransmannen. Han gjorde ingenting fel. Och ändå så skjuter på honom. Nej. Ja. Och så kör jag på honom. Nu ska vi se här. Motorcykel. Så det borde ganska lätt att hitta en så eftersom vi sitter på en sån nu. Ja, jag vet. Och för det går ju så. Har man en så hittar man alla andra lätt. Ingen där. Oh, det känns lite segt att svänga när man har extra bagage på... Äsch. Det är allt jag ser där som var på bagage. Det var inte ens ett fint bandage. Bandage. Bagage. Extra bagage. Jag skjuter dig i ryggen. Du kanske inte ska väcka uppmärksamhet hos polisen. Du vet vad som händer för att väcka uppmärksamhet hos polisen. Whoops! Herregud, Walter, vad har du gjort? Vad är det? Jag får väl dodga dem då. Här blev vi säkra. Ifall inte du skjuter. Nej, han såg oss. Jag kör vidare. Breaking the law, bam. Kom igen, motorcykla, vart är ni? Jag tror det ska finnas här nu. Tro, för jag heter ej. Jag tror. Men när jag får en motorcykel så skjuter jag. Du skjuter hela tiden! Ja. Du kommer inte hitta motorcykel för du skjuter hela tiden för då kommer polisen och sen dör de oss.
Okej, okay, sen kanske du hittar motorcykel. Vad ser bara sen? Och åk in i det här hörnet, för det var ju väldigt nödvändigt. Jag vet inte vad som händer, jag dog någorlunda inombords mig. Där är en polis, ska jag skjuta honom? Nej, det ska du inte. Det brukar stå motorcyklar här. Okej, men då svänger vi upp. Så den fina svängen. Jag gjorde en 360 och sen svängde in hit. Ja, jag såg det. Visst var den fin? Nej. Snälla, säg att den är fin. Snälla, kom igen. Okej. Kör! Jag kör så snabbt jag kan, men... Jag kör faktiskt så snabbt jag kan. Men det är att din feta röd väger så... Som skjutsingen. Ja. Men han körde på oss. Fyf, skjut honom! Jag är ju bäst fan att du kör undan. Is it our hood, motherfucker? Oh, han börjar brinna. Nej, motorcykelbilar! Out of the way! Och så kommer du antagligen spana där borta vid helikoptern. Kul att han hoppar ur sin bil och hamnade under våra motorcykel. Sen dog en dån. Nu ska jag nu köra och hämta dig. Är det första man tänker ifall ens bil börjar brinna? Jag ska nog hoppa ur den i farten. Jag vet inte, jag tror faktiskt att mina reaktioner var bara stanna bilen. Ja, för att det går bättre på det viset. Ja, för jag vet, det kanske går sämre då. Jag vet faktiskt inte. Men jag hittar en fin bil som jag tänker ta nu. Och vi ska se var du är någonstans. Du är... Inte, du spanar inte alls vid den platsen som jag tror du skulle spana vid. Jag kommer nu i alla fall. Jag sköt på en som hade sin bil... Vad heter det? Huven på sin bil uppe, så sköt jag på huven så den ramlade ihop och sen sprang de iväg. Ja, då fick du väl bilen? Då sprang jag ifrån. Den var trasig. Jaha. Vad heter det? Lykte? Rykte? Lykte? Den lykte? Vilken jävel! Nu var den som körde på mig så att jag gjorde en kullerbytta. Nu är jag. Jag kan inte ro för att när jag ser en bil så där så gör jag så här. Hoppar så här in i den. Så du ska... Ser du den där jävla? Nej, det gör inte så. Haha, fint du gled. Oj, polis. Kolla in hur vi hotwheelar cop for fuck. Blir han arg på oss ifall jag bara går in i din bil? Tror inte det. Oh, jävlar vad du ryker. Julen kan ju gå sönder. Inte på den här bilen, för det är den vinnarbilen. Oh jävlar, de brinner tror jag. Jag tappar kontrollen, fan. Ja, de ryker ju fortfarande. De håller in fortfarande. Ja, den har typ fastnat. S-knappen fastnar. Så den, ja. Det måste... De ryker ju fortfarande. Ja, men det, jag tror det är av farten nu bara. Uh-huh. Men du brukar väl inte ryka? Ja, men du ser att de har sån här typ avgasrör på sidan. Ah. Men... Åh! Måste jag skjuta på folk för att de ska förstå att... Jag skjuter på, vad skjuter på? Att de blir skjutna. Ja, de måste förstå det för att de är skjutna. Nu ska vi se. Inga roliga mopeder eller... Men vad fan, alltså det... Det känns som S-knappen har typ fuckat upp sig något. Alltså typ har den, ja, bilen fuckat upp sig. Du kanske har förstört hjulen. Ja, alltså, du kör väldigt trevligt. Ja, men alltså det glider som fan. Det är typ okontrollerbar. Det gör inte så som jag vill. Det kanske har gjort så att hjulen är gegga. Kanske. Det får vi reda på. Nu ryker de inte längre, hjulen. Problem solved. Det får vi köra på bra väg nu. Nej, de ryker fortfarande. Nej, men alltså du ser att det finns avgasrör på sidan ju. Ja. Jo, men de båda hjulen rykte innan, tror jag. Nej, vi smäller. Och sen börjar du igen. Ja. Och sen börjar du igen. Whoops. Vad gör du? Jag körde över människan, var min väg. Du kör upp i ett hus. Det var ju ett hus. Jävla korvkiosk. Här kommer de här människorna.
Triple kill! Åh, det blev bara enkelt. Nej, jag gör inte den här bilen. Den är kass. Det är du som är kass på köra. Det är bilen som är kass. Du ser, den ryker ju. Kolla. Se, den brinner till mig. Sticker jag. Tror jag inte på. Don't stand by that car! Wow! Det är en som attackerar oss. Jag dödar honom. Jag hoppade in i hans ansikte när han dog. Han där Mihao Cross X står där och... Jag trodde du sköt ihjäl mig. Nej, det var Pyker som sköt ihjäl mig. Men det, när du siktade mot mig.